Lite annorlunda är inget fel att vara, om man är av en annan sort. Varför ska man kastas bort? Lite trasiga Och knasiga är vårt trasdocksgäng. Lite trasiga och knasiga, det är vår refräng. Är din näsa sned? Eller armen ur led? Och ditt tå är gul och blå? Lappri säger trasdockan. Du är lika bra ändå. Fast trasiga Och knasiga vi sjunger vår refräng. Lite trasiga och knasiga är vårt trasdocksgäng.